Nummer 10 Napolitano i V65-2 är utan tvekan den största V65-favoriten den här veckan. Hästen är 5 år gammal. Göran Folkesson som alltså har passat den här hästen. Hur många år då? 4 år i september. Det betyder att du har levt ihop med den här hästen exakt i 4 år och bara haft en häst. Ja, stort sett varenda dag har jag varit där. Någon tid på dygnet i alla fall. Är det en personlighet det här? Det är det verkligen. Det är min lilla bebis. Hur länge ska han tävla? Förhoppningsvis nästa år. Jag tycker att hästen är obrukad. Är han så här lugn och finjämt som han är nu för ett lopperna? Nej, han brukar inte vara så här lugn. Eller? Men nu har jag lagt in lite bomull i öronen så det. Du har ett lite speciellt knep för att hålla honom lugn. Kan du visa det? Ja, jag bara stoppar fingrarna i munnen. Sen ska ha 3 fingrar. Sådär. Nu är det inga problem. Nu kan jag stå en hel timme här. Han står helt still. Ja, han rör sig inte. Vet han om att han är en stor stjärna, tror du? Det tror jag vet. Jag tror jag verkligen. Det syns på hela hästen. Alltid spetsar i öronen och han vet om att det är fin häst. V65-2, gulddivisionens final. Det är också Sovallas jubileumspokal med 300 000 kronor till segraren. Nummer 1 är Haggy Hanover och Steinar Hammarsborg. Nummer 2 Tom Pedro och Tore Helge Larsen, båda norska hästar. Nummer 3 Hanse V, Carl Gustav Fylking. Nummer 4 Cosmos Kid Bert Johansson. Nummer 5 Hasse Kalmon, Stefan Söderqvist. Nummer 6 Casanova Fri, Per Lennartsson. Nummer 7 Abby Ross, Jim Frick. Nummer 8 Carole Min och Ove Sjöström. Nummer 9 Pale Amber, Jan-Erik Eriksson. Och så favoriten, den stora världsstjärnan, nummer 10, Napolitano och Stig H. Johansson som står i bara 11 tillbaks på en spelad 10. Distansen 2140 meter och det är bilstart. Och bilen är framme vid startplatsen exakt där. Favoriten alltså har ett bakspår, det blir galopp för nummer 8 Carole Min direkt. Det är snabbast ut nummer 6 Hasse Kalmon före nummer 6 Casanova Fri som försöker komma ner i ryggen där och gör det också. Så följer sen nummer 4 Cosmos Kid. Snett innanför den är det nummer 1 Haggy Hanover och bakom Cosmos Kid är det nummer 2 Tom Pedro. Favoriten då, Napolitano, Stig och Johansson, han ger sig iväg direkt och det gör han helt rätt, för att det kan ju inte tänka mig att det är någon som överhuvudtaget tänker svara när favoriten kommer. Jag menar, det är bättre att få ryggen på favoriten och kanske tjäna 150 000 kronor. Första 500 gick då efter 1:15. Alltså nummer 10 Napolitano och Stig och Johansson i ledningen, bakom följer nummer 5 Hasse Kalmo. Det är nummer 9 Pale Amber och Jan-Erik Eriksson som har gett sig iväg ut i tredje spår. Pale Amber har imponerat stort på slutet och är en stark häst och han kan kanske kunna gå utvändigt hela vägen och störa Napolitano lite grann i alla fall. Första varvet har vi avverkat där som går efter lite underkant 1:16. Vi börjar sista varvet utav Sovallas jubileumspokal V65-2 där med nummer 10 Napolitano ledningen. Det är nummer 9 Pale Amber på utsidan. Bakom följer 5 Hasse Kalmon som utanför sig har nummer 4 Cosmos Kid. Sen följer invändigt till det tredje paret 6 Casanova Fri, snett utanför den nummer 2 Tom Pedro. Så följer också nummer 1 Haggy Hanover i det fjärde paret invändigt. Som ser mycket pigg och fin ut, men det här är inget roligt läge, sitta fjärde paret invändigt. Cosmos Kid har svårigheter, därför måste nummer 2 Tom Pedro ge sig iväg, galoppera nummer 9 Pale Amber. Hasse Kalmon smyger med bra bakom första 500 på sista varvet där, går nu så fort som 14,5. Alltså Napolitano och Stig och Johansson drar undan. Det blir kort galopp för nummer 1 Haggy Hanover invändigt och störda nog nummer 8 Carole och Min. Det är Casanova Fri nummer 6 som är upp på utsidan. Det är Tom Pedro nummer 2 som är upp som fjärde häst. Hasse Kalmon följer bakom. In på upploppet så försöker också Hans i VM. Favoriten Napolitano, Stig och Johansson är helt överlägsna. Han behöver inte mana på sin springare alls. Stig och Napolitano går undan själv. Och han går i mål exakt där och imponerar. Och sista varvet går så fort som 13,5. Alltså seger till nummer 10 Napolitano och Stig och Johansson. Favoritseger i
V65-2.